Man börjar då alltså med vindruvorna. Och det är viktigt att ha 2, 4, 6, 8, 10, 12. För att man då ska få 6 i varje. 2, 4, 6. Man kör med en sån här morte. Och måste moppa sönder då. Ordentligt. Varje glas. Efter den så kallade moppningen så är det dags att ta fram de viktigaste ingredienserna. Och då pratar vi såklart om de blinkande isbitarna som faktiskt alltid blinkar. Alltså de blinkande isbitarna, vart får man tag i dem egentligen? Man snor dem på Finlandsfärger. Man ber om en högdrink med blinkande ljus i. Och då får man dem. Okej. Okay. Så det är inte svårare än så. Nu är det dags för spriten. Och spriten är då väldigt viktig. Det är en gedigen samling vi ser här. Man måste ha en gedigen samling. Vad är det här med dig? Man har Malibu, man har Cointreau, Xanté, Absolut Raspberry, Absolut Citron, Absolut 100, Absolut Pears, Absolut Bling Bling Vodka och Smirnoff Ice Vanilla, lite otippat. Man börjar i alla fall med Raspberry. Kom ihåg ordningen nu. Lite raspberry. Sen efter raspberry går man på citron. Och det är för att C kommer ju före R i alfabetet. Som alla vet. Efter absolut citron så kör man ju då absolut 100. Som man kan köpa till specialpris på Finlandskryssningar om man säger absolut söfart i kassan. Efter absolut 100, eftersom då Pears, som är päron, kommer efter 1, så blir ju Pears den naturliga efterträdaren. Efter Pears så kommer ju absolut Bling Bling. Och Bling Bling är ju den som man måste ha lite mer av än de andra. Nu tror många att man ska köra absolut vanilla, men det ska man inte. Man ska köra Xanté först. Men något speciellt man måste tänka på när man häller i alla, det är ju ganska gedigen samling med spritsorter. Det är att köra i exakt den här ordningen som jag gör nu. Man kan alltså spola tillbaka. Man kan titta en gång till och ja. Och man kan också gå in på masteke.com/recept och läsa mer. Precis. Absolut Cointreau höll jag på att säga nu, men Cointreau. Cointreau. En liten dutt bara. Ja. Sen kommer man då till, och nu är de här glasen ganska välfyllda. Och det är det de ska vara, för det är det som är själva ledordet i masteke.com. Då toppar man med Malibu. Inte så mycket. Man får bilden av att Malibu ska vara vitt. Ja, det är för att det är en vit flaska. Men, icke att förglömma. Nu ska vi igenom de viktigaste ingredienserna och det är hemodlad basilika. Vart odlar man den lämpligast? Man odlar den på balkongen. Bredvid haschplantorna? Nej, vi håller inte på med hasch för man steker liksom. Så att skulle vi ha några odlingar då skulle vi odla moët. Men det kan man ju inte göra om man inte bor i Champagne-distriktet. Nu är det dags att toppa med Sprite. Och för er som hängt med ett tag, ni vet vad det är som kommer nu. Ja, frågan är... Ja, just det. Vad är det här för något? Det här är en sicilianska skeden. Och den gör? Det är den som är specialinköpt från Sicilien. Som gör att det här drinkförfarandet, själva blandningsomgången går riktigt bra. Kan man på något sätt säga varför det är just den här sicilianska skeden som är så bra? Ja, det är ju ingen hemlighet att de på Sicilien sedan urminnes tider har gjort drinkskedar. Och det är just därför man väljer att ta en från Sicilien.
Men just att man steker liksom på en konvolt för att använda de här skedarna, har det något att göra med att man är stekare på Sicilien? Alltså man är ju mer maffia på Sicilien, men maffia kan ju också vara stekare. Nu, jag har bara en enda fråga kvar. Jag tycker det här ser jättegott ut, men hur skulle en sån här drink se ut på en nattklubb? Ungefär så här.